vem är jag? Jo, mitt namn är Annika. Jag är 19 år gammal och har nyss tagit studenten. Och just nu har jag ingen aning om vad jag vill bli. Men jag vet att jag älskar att resa. Och jag hatar fiskbullar. Ja, och så är jag ju KODA. Det är en engelsk förkortning för Children of Deaf Adults. Ja, att jag är KODA innebär alltså att jag har döva föräldrar. De ser inte så jättekonstiga ut, utan som alla andra föräldrar. Att vara döv innebär helt enkelt att man inte kan höra. Ja, vad finns det mer? Ja, just det. Teckenspråket. Eftersom att jag har vuxit upp med teckenspråket blir det så naturligt för mig. Jag kan också tala svenska flytande och det är oftast inga problem att växla mellan språken. Man brukar också säga att KODA lever i 2 världar. Eftersom språk är grunden för gemenskap och identitet har döva en egen kulturell identitet som heter dövkultur. Därför är teckenspråket så viktigt även för oss KODA, då det är en del av vår självkänsla och identitet. Har ni några frågor? Som KODA får man ofta frågor om sina döva föräldrar. Som till exempel, kan dina föräldrar köra bil? Eller, kan döva läsa? Men hur kan döva veta att det ringer på dörren? Blinkers. Istället för ljud kan döva ha blinkers. Eller vibration. Som till exempel en väckarklocka som vibrerar. Då känner döva när det är dags att vakna. Det är ett jättebra tips om du precis som jag har svårt att vakna av väckarklockans pip. Just nu pågår ett KODA-läger i Leksand. Ska vi åka dit och kolla in det? Ja, det gör vi. Vi är här på ett KODA-läger och såklart är alla KODA olika, men en sak som är ganska typiska för KODA-barn är att de gestikulerar mycket. Men du måste... KODA reagerar inte alltid när man ropar deras namn. Då kan man till exempel gå fram och knacka dem på axeln istället. Och de vill gärna ha kroppskontakt. Så de ropar inte alltid namnet utan går fram och rör vid personen de vill ha kontakt med. Säg inte det här till mamma, okej? Grattis! Men finns det någonting som är bra att tänka på när man möter ett KODA-barn och deras föräldrar?
På en förskola sker många möten. Som till exempel det mellan pedagog och kodarbarnets föräldrar. Ja, hej. Selma, kan du säga till din mamma att idag har vi haft det jättebra här? Ett kodarbarn är ett barn och ska få vara just det. Därför bör inte barnet användas som tolk med kommunikation med föräldrarna. Så att barnet känner att hon är ansvarig för deras kontakt med samhället. När du ska kommunicera med föräldrarna, använd penna och papper. Eller beställ en teckenspråkstolk. Hej, det är jag som är teckenspråkstolk. Ja, nej men hej, välkommen. Ja, idag, vi har varit ute mest hela dagen faktiskt. Och Selma, hon har cyklat nästan hela tiden. Ja, vad roligt. Har du cyklat idag, Selma? Vad roligt. När du talar genom teckenspråkstolk, tänk på att ha ögonkontakt med föräldern och inte tolken. För det är föräldern du vill ha kontakt med.